Vi har spelat rugby, innebandy, fotboll, badminton, lekar som catch the flag och brännboll. Och det har varit jätteroligt med gruppen och ledarna. Alla är jättetrevliga och ja, det är väldigt mysigt. Alla kan vara med. Oavsett vilken bakgrund man har så kan man vara med och köra både badminton och alla andra grejer får man prova på. Och så får alla lära sig och testa utifrån sina egna förutsättningar.